Hej, Thomas Lyske här. Välkomna till ett av Mariehamns absolut mest attraktiva lägen i Hästskån på Sadelvägen. Häng med in här så ska vi titta på resten av det här huset. Välkomna in i huset och vi börjar här i vardagsrummet. Ljusa och fina golv, fina färger och här kommer man också ut på gården. Matsalen ansluter här till vardagsrummet. Rymligt, stort och bra och här kan man spendera väldigt mycket tid med hela familjen. Och bakom mig så har vi ett ljust och luftigt öppet kök med fina ytor. Och här nere i nedre plan vid entrén så har vi också då en gästtoalett och bakom mig hittar vi också tvättstugan. Men nu tar vi oss upp på övre plan. Välkomna upp till husets övre våning. Där jag kommer upp har jag en jättefin yta här i hallen. Möblerbart för till exempel ett skrivbord eller en kontorshörna. Och här har vi också det första sovrummet. Övre våningen har ett jättestort och rymligt badrum med bastu, dusch och toalett. Vi fortsätter in till det största sovrummet med mest kvadrat, klädgarderober och mycket förvaring. Och sen har vi då det tredje sovrummet här i övre plan. Och jag landar här i denna ytan framför balkongen. Det här kan man med fördel ordna upp och fixa till ett extra sovutrymme. Men som jag sa, framförallt så har man balkongen här. Så att det här är alltså ett helt otroligt fint objekt med väldigt mycket ytor och förvaring. Ett modernt hus i ett av Mariehamns absolut bästa lägen. Och fortsätt njuta här av ännu mera bilder från utsidan och miljön från det här otroligt fina objektet.